Ett. Två. Kör! Invändigt nummer ett, Prins Horgentin, som provar att hålla upp täten ifrån innerspår. Galopper för tre Guli Bamse, utifrån kommer fem Klackmolle. Galopp för ett Prins Horgentin, galopp för åtta Backes Fixa. Nu galopperar också nummer 11 Hilding CG. Del galopper inledningsvis längst fram i täten, där är fem Klackmolle. Jag har även haft galopp i första sväng för 13 Rutbo Brasse. Diskvalificerade häst nummer 8, Backes Fixa, Ramno Pöllene. Där framme, fem Klackmolle som är på väg upp för att passera 500 meter. Kommer till halvvarvet där, kilometertiden 1.39,5. Först i andra spår, 7 Per Tabak. I rygg på ledaren, 4 Martin. 9 Sluggo Tabak följer sedan det bakom. Som i sin tur följs det bakom i andra spår av 12 Kalle Bronsson. 3 i andra spår, 2 Stormyrans Erki på gång då via tredje nummer 10 Saga Natt. En bit ner också efter sin galopp, 13 Rutbo Brasse som är på gång. Vi hittar längre ner 3 Gulibamse, 14 Delenit, liksom 6 Mirakelvalle. Trots en del galopper, väl samlat fält upp till 1000 meters passering, varvet på en 37,3. Slutrundan hem för 5 Klackmolle. Ny galopp 3 Guli Bamse, galopp på nytt för 13 Rutbo Brasse, galopp för 2 Stormyrans Erki. Diskvalificerad häst nummer 2 Stormyrans Erki, Viktor Kylin Blom. Under avancemang här ute i tredje spår kommer 10 Saga Natt som jobbar vidare i tredje, först i andra spår 7 Per Tabak, ryggledaren för 4 Martin. Invändigt 9 Sluggo Tabak som på sin utsida har 12 Kalle Bronsson. Lucka till övriga här när vi är ute på den sista bort till långsidan. Svensk Travsports kallblodserie. Westholm där framme, 3 segrar under kvällen. Leder med nummer 5 Klackmolle. Kommer upp till 1500 meter, skärpt tempo på en 36,0. Fram invändigt nummer 12 Kalle Bronsson. Men vi har 5 Klackmolle där framme i täten. Allt jämnt vidare i spåren 10 Saga Natt, mellan nästa 7 Per Tabak. Men det är 5 Klackmolle som leder i utgången av den sista svängen. Provar ut i spåren, det gör nummer 10 Saga Natt. Ryggledaren nummer 12 Kalle Bronsson. Där i andra spår nummer 7 Per Tabak när upploppet är kvar. För nummer 5 Klackmolle. 12 Kalle Bronsson letar luckan där bakom nummer 5 Klackmolle, nummer 12 Kalle Bronsson provar att närma sig här i slutskedet, gör också så, men där invändigt så är han på väg mot fjärde ikväll. Westholm 5 Klackmolle. Kvällens man utan tvekan här på Dalatravet Rättvik den här måndagen, Jörgen Westholm, vår Dalatränare som tar fjärde segern. Grattis Jörgen! Tack så mycket! Ja, segrarna brukar ju ticka på för dig. Ja. Det är vi vana vid, men 4 segrar på en kväll, hur många gånger har det blivit det? Ja, det har vi blivit, men nu körde jag 4 och vann 4, så det, ja, men det, kanske inte. Det brukar man inte göra. Men det har blivit några gånger? Ja, det har blivit, ja. Blivit en femling också någon gång. Så. Ja, det är bra. Men 100% idag? Ja. Vad hade du för tankar när du åkte hit? Nej, ja, det skulle bli en bra kväll. Jag hade fina hästar och just vad det gäller den här så är det faktiskt oddset som är mest överraskande högt. Ja, 3,70. Ja, jag trodde det var samma publik här måndag till måndag. Ja, som såg hur bra gick senast. Ja, nej, men så är det inte. Vi byter publik. Ja, ni byter här. Publik. Hade de varit vakna sen förra veckan skulle ha stått 1,70. Men det var ny publik. Det är roligt det. Ja, det var det. Vad säger du Klackmolle idag då? Idag skötte han sig? Ja, skötte sig. Det är tyngt ner. Det är väldigt mycket passgång i den här hästen och det brukar ju vara väldigt bra utvecklingsmöjligheter i de här. Och det här kommer bli en riktigt fin häst med tiden.
Ja, vad, tre år liksom. Vad tänker du? Ja, vi får väl se. Han är inte anmält, eller var ju inte till kriteriet, så vi tog det bara lugnt och ska ta en sikta som fyraåring och så här. Och det är väldigt häftig stam igen. Mamman är faktiskt syster med Järvsöfax. Ja. Det är lite häftigt. Järvsöanna där som är mamma, va? Ja, mormor. Alltså. Mormor, ja, precis. Ja. Häftigt. Häftigt. Verkligen. Ja. Du var glad ägare här också på plats. Ja. Vad kul. Du har ägarna på plats här idag. Det var roligt. Precis. Och han faktiskt var nog här med lite torskfrossa. Han ägde LQ Vidde. Vann 8 lopp. Han fick inte vara på plats. Och så han startade 2 gånger och förlora. Den här kom ut förra gången och förlora. Så att hade den här torska idag, då hade nog hade fått stanna hemma. Så att, varje gång. Du får intervjua lite. Ja, vi gör så. Grattis, Jörgen. Ja, men vi tar något ord här, avslutar den här kvällen på det viset. Det kan väl inte bli bättre än så. Du har LQ Vidde också alltså? Ja. Och har varit inte med när han har vunnit? Nej, vi fick inte komma hit. Ja, just det. Då var det covid, ja. Ja, covid hela tiden. Och sen när du var här då? Ja, då blev han tvåa. Först där, och sen blev han tvåa igen. Okej. Okay. Ja, men det är inte fyskam det heller. Han är jättefin. Ja, 10 starter och sen tvåa. Ja, jag menar det. Och så nu då, vilken start på karriären. Ja, härligt, härligt. Ja. Ja, men vad skönt att du är på plats och får uppleva en seger. Ja, tack för det. Ja, bra, grattis. Tack.